Skolan är den viktigaste institutionen i det demokratiska samhället. Det är där alla barn går. Det är där samhället möter alla barn oavsett vilken bakgrund de har. Och det är där vi har möjlighet att jämna ut skillnader på riktigt. Att se till att samhället hjälper till där barnen saknar det stöd hemma som alla barn borde ha men inte har. Så det är absolut det viktigaste vi har.